panelen ser jag lamporna som lyser. Processens steg står under min kontroll. Jag håller ögonen på datorns analyser. Här har ovissheten spelat ut sin roll. Kontrollen blinkar blå, en signal för det säkra. Kontrollen blinkar blå, då är allt som det ska. Skärmen är normal, finns inga skäl att tveka. Kontrollen blinkar blå, då är allt som det ska.